tillbaka och jag är inte här av, eller jag blev så glad att jag fick vara med här, att jag blev tillfrågad, för att jag är tillbaka lite för att jag tyckte att våren kom lite för tidigt där nere. Det är det här med tö och snö och jag fick med mig en skånsklåt, en fränklåt efter Assar Bengtsson som vi fick höra på, ja. Apropå det, vad som är finare än två nyckelharpor måste ju vara två altfioler. Vi ska fortsätta med en låt som jag har lärt mig av Mats Edén. Och så slutar vi med en låt som jag skäl för ordspråket där de tvistar till lärde. För Kalles polka, den hävdas att är det Kalle som har gjort den? Var kommer Kalle ifrån? Är han från Malmberget? Eller är han från Muske? Nu viskar jag inte så här. Ja, vi kör.